113 svenska mästerskapen i längdåkning är igång! Och utifrån start så är det Fonum Borlänge genom Leon Johansson. Han hade ju blivit startskor. Det här är en passage där det är kritiskt redan på start. Det är lördag. Vi är sent inne i veckan. Som ni såg så filmar jag starten där, så det betyder att jag inte är med och kör. Efter onsdagens 15 skate så kände jag mig lite hängig där på kvällen. Och jag hade rejält ont halsen mot torsdag på natten där då. Så att, det var så synd. Men nu känns det faktiskt riktigt bra ändå. Det var som ingen mer utav det där. Så jag var ute och kände lite nu. Åt lite lugnt skidor här, så att det kan kanske bli start på stafetten imorgon. Men det hade varit kul att ha kört 3 mil idag, men inte riktigt redo för det. Det är dumt att chansa, så att säga. Så att, det är väl så det ser ut. Det var en silvermedalj där på 15 skate i alla fall. Så ja, lite besvikelse såklart. Vi hade hoppats på guld då. Men som sagt, idag så blir det bara ut och känna på kroppen lite grann. Ungefär en timme, en och en halv. Så får vi avvakta hur det känns här på eftermiddagen. Och sen får vi hoppas på att vi kan köra stafett med Åsarna imorgon då. Trist bara att jag glömde glasögonen nu. Ja, de är på väg in mot stadion i publiken. Låt dem höra hur publiken här på Billingen i Skövde låter. Så här. Såg ju bra ut det här än så länge. John och Jesper var med där framme. Färre lag nu än vad det var tidigare i den här stafetten. Det är Gällivaren, det är Piteå, Åsarna, Mora och Mora. Det är bra rys! Om vi inte ner från båda Mora-åkarna, i så fall är det 5 stycken bara i den här tätklungan. Då är det dags för stafett. Jag kör sista sträckan. Så nu är Jesper Persson ute på andra sträckan här. Rus gör det första, så vi får se om vi kan försvara guldet. Se bra ut, Jesper! Härligt! Hur var det med? Trea. Fan. Det var ju tur att inte Piteå var med i alla fall. Det var det viktiga. Nej, men berätta om loppet då, Jens. Nej, det var det. Tungt. Ja. Nu är det snabba ryck här, men jag är i alla fall i Göteborg på Landvetter. Det är måndag. Så jag ska flyga ner till München och sen bil till Livigno. Där vi ska vara på uppladdningsläger då inför VM. Så att, därför är jag här. Det blir väldigt dåligt filmat den här veckan då. Ja, jag varit lite halvkrasslig där, så att efter 15 km loppet, så jag har ju som inte gjort någonting. Jag har bara varit inne och vilat och tagit det lugnt, så att jag har inte filmat så mycket. Och då var det svårt att få film från tävlingen också, så att tyvärr så har den här veckan inte haft så mycket material. Men så kan det vara, men så får det vara ibland, vet du. Så att, nu ska jag bara ta och packa ihop de sista grejerna, och sen ska vi bege oss till gaten. Fan vad äckligt. Vadå? Lukta bajs. Man bajsar på dig. Jag har väl inte gjort det? Nej. Fan, du är nej, den, du, inte. Du är den enda som har varit här. Jävlar. Gå härifrån, där är vårt. Ut med det. Kom in här och fisa. Det här är vårt mancave. Ja, vårt mancave där. Ja. Vårt mancave där. Det är vårt mancave. Lille ska inte vara här och sätta sina jävla fötter här. Eller? Men jag gör det rent och fräscht. Ja, visst. Vad ser du ser ut? Vad ser du ut där du bor? Ja, welcome to my crib. Ja. Det är så mörkt. Ja, jag kan tända. Filma på de här jävla kartongerna nere. Så
Du måste dra upp grejer. Är det skidåkarmat där? Ja, vad är det här då? Fyra kartonger. Det är fyra pizzakartonger, vad är det? Jag tror jag slagit rekord den dagen. Fyra pizzor på 2 dagar. Är det seriöst? Ja, vad är det från det? Sen är klädhörnan och så är gaming setup här. Vart då, får se? Här är gaming setup. Kan jag låna den där skärmen? Nej, det går fan inte. Man skulle kunna koppla till Macen där, vad styggt det. Han har kunnat spela på den. Och jag är den enda som har solbalkong. Är det? Ja, så ni kan ju komma in hit. Men fan, ingen fler. Fan. Jag kan ju känna kallt. Det var fan jävligt kallt. Ja, solen har inte gått upp än. Vad är... Helvete vad kallt det var. Det gäller att klä sig då. Ja. Nej. Vi ska ut nu i alla fall. Ja, vi är redo för första passet här i Livigno. Fint väder idag. Mycket lovande. Ser mycket bra ut. Ja. Har det snö eller? Ser ut att snö lite. Vad så dumt det här eller? Ja. Det är bra. Fan, du hänger med igen. 2-1 är vi på. Ser du någon av det? Nej. Inte? Nej. Men jag och Stefan har det. Ja, ingenting. Ser bra någonting? Nej. Ser bra någonting? Nej, faktiskt. Det är klart. Nej, men jag hade... Det är ingenting jag tänker på liksom så. Nej. Det är klart, nu när man vet att man är på då börjar man ju tänka lite extra och sådär. Men jag hade jag inte vetat om det hade jag nog inte tänkt på det alls. Nej. Men nu kör man ju bara väldigt lugnt. Då är det ju inte så stor skillnad kanske. Det blir nog skillnad om man ska trycka på här. Om man trycker på rejält, ja. Då ser ni impuls, Edwin. Ja, åk ner här och sen hoppskater upp. Hoppskater med klassiskt. Ja, gör det. Jag glömde ju pulsbältet, så jag vet inte vad för puls, men den är garanterat lite högre än hemma. 12 stigning, 358 meter. Jag kör till nu. Är det där mot Schweiz? Schweiz. Visst är det det, va? Det måste ju vara någon bilväg. Ja, men där, den här är ju uppe på formen. Kör nu. Nu blir det fan fint. Ja. Får jag ta rygg? Först ner. Först ner. Tack för turen. Oj. Oh. Välkommen in. Tack. Vad gör du? Ja, det, du har helt rätt mål. Det är så gjort. Så att det gör. Bra. Bra, Emma. Bra, Emma. Du löste det. Hjärnan. Hjärnan, ja. Ja. Yeah. Vad bjuds det på för god mat idag då? Vad är det efterrätt då? Det är kakor. Är det det som är maten? Lunchen? Nej, det är en gryta på kotlettrad med dragon och vitlök. Och så är det ris. Oj, vad gött. Yes, lite sallad grejer. Får det här ute? Ja. Åh, här är jag. Perfekt. Mycket bra. Som ni ser är vi framme i Livigno. Här kommer vi nu vara i... Och i 12 dagar blir jag här, tror jag. Och ja, det blir höghöjdsläger då. Innan vi får till Planitza och VM. Så vi bor här i ett stort, fint hus.
som vi får ta en rundtur på nästa vecka då. Men vi gör väl så att vi avslutar veckans vlogg här då, och den har vi blivit lite så där halvdan, men det kommer bli bättre nästa vecka. Så gilla videon och prenumerera så missar ni inte det. Då kommer det bli mycket smått och gott härifrån Livigno. Så vi syns då. Hej då!